minnas. Men där sitter ej vi här i ett sånt där batteri. Men det, man kan inte öppna den nu för att förstöra filmen. Ja, här sitter det nu, det är samma lock. Ja, men det är bara... Det är locket. Det är bara till blixten det. Ja, den ska sitta i sån där... Med tråd. Ja, just det. Ja, du har några bilder kvar på den? Ja, jag tror det. Jag är... Det är ett stort. Det står på 12. Det är 20 bilder på en sån film. Ja. 20 exponeringar står det. Mm. 12, 13, 14, 15. Det står det röda. 8, 9, 9 bilder har du på. Kolor. Ja, det är färg. Ja, den färgfilmer i. Den där fick morsan att ta över orden en gång. Jag hade gärna förut, jag vet inte vad fan är, men det var större. Ja, den här tar väldigt bra bilder. Ja, det brukar vi. Det är bra kameror för att de är lätta att hantera. Så det är bara... Ja, sen har de ett sånt där fodral. Det är bara sikta och trycka, vet du? Ja. Nu har jag inte fotografier något på länge. Ja, du får, om filmerna sitter i länge så får du väl göra slut på dem för att inte bra den sitter i för länge. Jaså, nej. Det blir färgade och förstörda. Jaha, ja, då får jag ta lite. När jag blir snö här. Ja, det får du göra. Det beror på hur länge den har du haft den, vet du. Det är inte bra att ha färgfilm för länge i kameran. Jaså. Nej, de har nog sitta helt till året, sen i året någon gång. Ja, det är nog skälig att du plockar bort dem. Tar slut på den och skickar in den så att de... Har du reda ihop den? Jag vet inte hur de inte gör. Eller om de har varit upp och ner den. Nej, det är bara kedjan har kommit. Så det är en trevlig grann. Ja, han är inte så gammal. Nej. Så? Han har jobbat lite av varje, men nu tog han den där vägen och han jobbar några nu i Västra sjukhemmet. Som där, vad heter det? Det är sådana där... Sjukvårdsbiträde eller? Långsjuka som blir... Alltså långvård. Långvård. Det är som det som var i Malmö, då tog er så många. Mm. Men det tror jag att de här gör samverkar så jävla gick. Ja, det var lätt sent. Han tycker det är så skojigt att gå hit och ha satt och känna. Det är så roligt att snacka med mig. Ja. Jag var reda på lite på varje. Det syndes ju mig en gång han satte sig där och ville prata en stund. Vet. Det är ju som andra, de sitter bara och så. De kan inte tala utan att reda på något, det är ingenting. Men här kan man snacka om allt möjligt. Ja, just det. Och det tycker jag var skoj. Skulle han bädda då? Ja, vi får se. Det tycker jag. Ja, det ser likadant ut som Bruntimre var helt. Ja, då, han är barnet. Det är väldigt fint, tror jag. Han håller inte på länge heller. Nej. Han är snabb. Det har han gjort så det syns. Ja. Ska vi ta lite vänning till knidar? Vi skulle ju äta upp den här. Ja visst, ja, det har du. Vi får sätta in den här värmen då. Det kan vi göra. Kan vi få lite frukost nu? För jag får ju en ny pannbiff sen. Det var vad biffarna Lindström har. Det är någonting jag vet inte. Ja, det är någon gammal gubbe som heter Lindström som de har gjort biff på. Det är sån där hackad biff, vet du. Alltså. Jaha. Jaha. Ja, nu har... 10 minuter. Det är en kvart i 10. Klockan 10 är nyheter. Vi ska väl höra om polisen här som är en stycke. Ja, och kan ju höra om polisnamnen i Älvsbyk. Vad
de har inget för sig. Jo, alltså ibland brukar det vara, men idag är det måndag. Är det inte måndag, jo det är det. Jo, det ska det väl vara. Det är första dagen på veckan, andra dag. Ja. Vilka börjar med söndag, va? Nej, nu börjar med måndag. De har gjort om den än. Alltså? Ja. Det ser väl med nackla, det står. Kunde jag stå där inne? Jo, det är måndag, det står måndag sen, det står ovanför strecket. Ja, va, nu börjar med måndag och slutar med söndag. Jaha. Ja, ja. Allting ändras. Ja. Det enda som inte ändras är en del namn som har stått kvar, men en del där sitt som inte finns kvar i almanacka. Nej, ja, det ändras lite. Jag hade gammal almanacka här och var visst 1902 eller förresten. Men jag har en gammal sandbok som är väldigt gammal. Den var ju sin förra cirkel. Den här julboken. Det var inte det som den du fick igår. Det är halva salmboken i evangeliet. Jaha. Ja, de hade de ofta förr. Vi ska se, ja, vi ska se om det är bra. Så står det väl sanken. Det var sista salmen. Herre, signe du har råd och bevar nu oss väl. Herre, ditt ansikte nåd, lys alltid för oss själv. Herre, Gud, ditt till oss vän och din friden på salmens hand. I Guds Faders Son och det heligande. Dig ske pris i all och lande. Kan du läsa den där till? Nej, det kan jag. Ja, det är lite knepigt, men det fick man ju lära sig när man gick i skolan, men på den tiden var de med andra. Nej, det är svårt att läsa. Det är... Ja, sen är så smart att det hade ett som var större, det var större. Det var samma stil, fast det var större stil. Men det är, då skulle de sitta gamla kortöringa gubbar och läsa. Ja, var... men de hade ju lärt sig den stilen. Ja, de har gjort det. Så. Men det är svår att läsa om stil. Ja, det är helt annorlunda. Det är så mycket så här snirklar och krummelurer. Jag ser ju sista ordet där. Ande. Ja. Det var den mötet. Det var att vi fick på 2 kronor i timmen. Ja, det får jag aldrig säga. Ja, men ni fick ju rätt stora på ett tag. Men... Ja, men det är redan uppe. Ja. Så stora var de väl inte det. Nej. Det fick en 30 öre i timmen eller vad fan det var. Det är ju inte så mörkt. Nej, men det med, när jag jobbade kunde man få 3-4 öre. Ja. Då var det stort lag på den. Men då var ju alla priser på allting också. Och då var det ytteringen väl lite mer än den är idag. Nu finns det inga ytteringar igång. Nej. De är så små, det är så lite värt ett öre nu, så det går inte. Ja, de finns inte. Nej, det går inte att handla för en gång. Nej. Jo, när på det här viset som kostar 1,98, 2,98, då får de jämna kronor, så det är handlare som tjänar på det. Ja. Men så kan de inte säga 3 kronor, 2,98, men de får ju 3 kronor i alla fall. Ja, de kan ju inte ge tillbaka. Nej. Det är också ett jävligt fusk. Men då tar vi en 5-öring, så då har vi gått till den som har köpt, men nu går det till handen. Ja. Skulle han, Erik, komma hit då? Han skulle ringa först då. Alltså. Ringa då och tala om när han är färdig så... Då ska vi... Ja, så får alla köra upp här till läkarmottagningen, vet du? Ja. Så att vi vet var fan han är. Ja, det kan vi. Vi hittar ju inte ut utan han
Han kör före? Nej, jag har inte asker hit, men var i asker, det vet jag inte. Nej, han får ju köra före. Det är en stor jävla sokel. Ja, det... Där vi bodde lite högtort, där var en stor affär där. Som den där gruppen hade som i huvudet då. Men nu var det bara tomt. Han hade halva bilar, han hade mer än halva bilar. Han hade en massa jävla skräp och oljetanker och gamla bilar. Så det var just inget snyggt. Har du blivit förkyld? Va? Har du blivit förkyld? Ja, men... Retar i halten. Det är någon som talar om det, brukar jag säga. Alltså? Ja. När man nyser. Ja, du har inte sett Erik Broström heller på många år. Ja, jag har ju sett en tid där. För han åkte förbi ibland över avvägen. Men så inte 30 år sedan. Så det mer än han nu har inte sitter på några år. Han kör över 50 mil varje natt, så. Åh fan. Det är jävla massa körande. Ja, det är bara 25-22 mil till Stockholm. Sagt fram och tillbaka så är det ju 40. Ja. Och så kring är det alla ställen där han ska. Han lämnar väl i träffbyrån några affärer kanske. Ja, jag vet inte hur han gör, men han sa det, det blir över 50 mil. Ja, det skulle jag kunna tro. Kanske han åker till några tidningar i Stockholm och hämtar det. Över den här bilen också. Ja, det blir många mil på 20 år. Mm. Vem? Nu går man 456 mil. Det blir ju 250 mil i vecka, vet du? Ja. Det måste ha nog ha byta bil några gånger. Vi kör man för att hålla bil själv. Nej. Nej, det... Det blir 1000 mil i månaden. Ja. Det blir 12,000 mil om året. Ja, ja, hur länge går en bil? Går han 100,000 mil? Nej, han går inte med 12,000. Va? Han kör inte med 12,000. Han får nog byta bil varje år. Ja. Det är en jävla massa miljö. Ja, det måste bli en jävla massa miljö. Ja. Jag varnar dig också. Det gör det. Det är ju sådana där långtradare som kör varje natt hela året. Ja, det blir massa mil det också. Ja. Nu är de ju förbannade för de inte får åka hem på kvällar till familjen. Ja. De måste stanna. Varför de inte får åka på nätterna efter före 12 år. För åtta eller vissa dagar. Eller efter det. Ja, det är fredag, lördag, söndag om man inte får köra ja. Efter klockan 22. Eller? Ja, 24. Före 24 är det på lördagar. Och de andra då är det klockan 22. Fredag och söndag. Ja. Den lördagskvällen får vara hemma där. Och då har de inte komma hem och då får de stanna på vägen någonstans om de inte hinner. Ja.
Ja, det är nog lite längre i det. Det är det nog inte. Nej!